välkomna tillbaka till min kanal. Idag kommer tyvärr inte att vara någon redigering för jag känner att jag har just nu ingen lust. Jag har ju varit lite frånvarig de här två dagarna. Men det är för att jag har varit i Göteborg! Men denna kommer bli en kollektiv ha som ni ser nere i titeln. Jag har beställt 3 klädesplagg, eller mamma gjorde det. Från H&M. Och resten har jag köpt. Fast ett par klädesplagg betalar inte jag. Men jag tycker att vi helt enkelt bara tar att börja med de sakerna som jag har beställt. Det första klädesplagget ser ut så här. Det är en klänning. Nu ska vi se här. Okej, så först är den lite urringad här. Sen så går den upp så här. Så denna passar jättebra till sommaren. Och jag vet faktiskt inte hur mycket den kostade. Alltså det står ju inget. Nästa klädesplagg är, jag får ta ner på. Är faktiskt ett par såna här byxor. Och de ser ut så här. Alltså jag älskar verkligen såna här byxor. Alltså de är det bästa jag vet. Och ja, de här var jättebilliga tror jag. 99 kronor. Och sen om ni redan ser så är det, ja, ett par till såna här. Och de är i blå och I love blå. Så ja, nu börjar vi med allt som var i Stockholm. Idag så var vi på ett universum och nu köpte mamma 2 såna här till mig och brorsan. Apple and kiwi fastis och ni ser, mycket duktigt. Jag var inne på Grand Parfumeri. Men där handlar jag bara en sak. Och det är den här. Det är Elf's Tone Contouring Palette. Jag har sett en sån här tidigare. Men jag har aldrig vågat köpa det då. Men nu tog jag mig emot och köpte. Alltså det är första gången jag har ett Elf-sak. Jaha, det var plast. Så det stod att den här skulle typ ge en varm ton. Så liksom när jag kör det här så tänker jag liksom bara ta att blanda runt alla. Så får man typ en varm hudton. Eller vad man typ kan säga. Nu tar jag den sist. Sen så var jag med inne på Tessie. Det är faktiskt första gången jag var där inne. Och detta betalar mamma då. Och det är ett par till såna här byxor. Jag fick prova 2 par. Ett par blå som jag jättegärna vill ha men de var för små. Och de här kostar 199 kronor. På Tessie. Och så fick man med denna snygga påsen. Men var den där? Good. Good little things. Ja. Och sen sista affären. Som ni förstår igen så var jag inne på, eller vi var inne på H&M. Och där köpte jag bara 3 saker. Och vi börjar med det som inte är sminkt om. Då är det först denna. Och jag hade faktiskt på mig denna igår när vi skulle gå och äta kvällsmat. Eller äta middag då. Och jag kan visa hur den ser ut på. För den är jättefin, allvarligt talat. Så här hade jag den igår. Och det var, jag tyckte jag var jättefin. Tyckte jag då. Den ser så. Och
den här kostade, ska vi se, kolla här. $49,50. Alltså 49 kronor. Och alltså är det typ så här små blommor. Flower power. Så var den jag köpte. Där. Sen så köpte jag en till. Och den ser ut så här. Den var först en liten rosett. Och sen så går jag här. Och här så kan man typ dra. Denna kostade 9,50. Och så här ser den ut på. Så jag tyckte att den var jättegullig. Och jag tänker nu ha den i fortsättningen av videon. Den var verkligen så himla fin. Idag så tror jag kommer typ göra en look av denna. Och sen sista saken. Såklart ni fattar väl. Jag köper smink. Och det var från Max Factor. Och detta var Color Elix. Gigantic pen. Så ser den ut. Och liksom. Den här var på rea. Och den kostade 50 kronor. Så alltihop det här gick på 139 kronor. Så ja, det var verkligen inte alls mycket som jag har köpt. Kommer jag på. Men nästa video som jag tänker göra med en liten sminkning. Då kommer jag verkligen redigera för det. Jag måste. Så jag hoppas ni ändå tyckte om denna. Och gilla ifall om ni typ vill ha en midsommarvideo eller typ påsk. Påsksminkning. Det kanske är något. Men hoppas ni i alla fall gillar denna videon. Så gilla den då och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så här ser vi nästa. Hejdå!